Posse, match nummer 3 i kvartsfinalen. Är detta en måste-match skulle du säga? Nej, det är det ju inte. I och med att man kan ju vinna här 4 i rad på så sätt så är det inte det. Men vi vill ju vinna alla matcher så vi vill vinna nästa och sätta oss i ett bra läge och visa att vi kan bättre än det vi har gjort tills nu. Så på så sätt så är det ju det. Efter 2 matcher in i en kvartsfinalserie, vad handlade det om i 3? Handlade det om att vässa sitt eget eller justera mot det andra laget och ta ut deras färdigheter? Kan du beskriva lite hur man anpassar sig? Ja, men det tror jag man har gjort innan egentligen serien börjar till det laget. Sen så är det ju, sen handlar det om oss och vad vi gör och hur vi spelar det vi har kommit överens om. Liksom så kanske små detaljer som ändrar sig över under serien, men nej, det är mer oss själva och hur vi vill spela och sånt som vi fokuserar på. Förra veckan blev det 5 matcher. Börjar vi idag igen och sen är det match imorgon igen. Hur är det att spela så tätt? Orkar ni? Ja, det gör vi. Vi har tränat för det här så det är inget problem. Det är roligare att spela matcher än att träna så vi gör hellre det. Ni körde en liten lättare träning här på morgonen. Vad la ni fokus på? Ja, det var lite special teams som var fokuset på den här och kommer som vanligt väcka kropparna och sen special teams så gör vi oss redo för ikväll. Och hur går det ikväll då? Ja, vi vinner. 3-0. Tack. Tack.